Trump-administrationen har implicit hotat chefen för den amerikanska centralbanken med fängelse utifrån missnöje med hur banken sätter räntan. Det här händer inte i Argentina, Turkiet eller Zimbabwe. Det händer i USA. Du lyssnar på Världsekonomin. Tog jag i lite där, Claes? Lite. Det var en hård vinkling. Det var ordet implicit fick en ny vikt, kan man säga. Vad skulle du säga har hänt? Ja, till att börja med så kan man säga formellt så har inte Trump-administrationen gjort någonting. Nej, och Trump visste inte ens om det. Nej, och det kanske... Nej, utan formellt är det ju justitiedepartementet som utreder, inte Fed utan Powell. Eftersom han kan ha farit med osanning i ett kongressförhör. Ja, om kostnaden för renoveringen av några Fed-ägda byggnader. Ja, och det är en renovering som kostar miljarders dollar, så den verkar ju dyr. Men den också var ju föremål för en ganska absurd presskonferens i höstas var det väl, med Trump och Powell, som vi pratade om tidigare. Men så det här är ju liksom i eftermälet av det, men det är klart att det i bakgrunden så finns ju den här idén om att Vita huset och Trump inte minst då vill ha lägre ränta. Så att det är ju klart att själva huvudärendet handlar om något helt annat än räntan. Men är det här då ett sätt att påverka Fed? Ja, det säger ju Powell. Och det är ju det som är det nya i det här. Och det är det som jag baserar min hårda inledning på här. Vad Powell själv sa. Han var ju otroligt öppen, rakt av, tittade rakt in i kameran i söndags och sa att det här handlar om att Trump är missnöjd med hur vi sätter räntan. Men låt oss ta det där från början. Det är ju alltid roligt när folk hör av sig, även på helgen. Det är alltid roligt när du hör av dig på helgen, Claes. Men en person som man då inte vill höra från på helgen generellt är chefen för den amerikanska centralbanken. Och vi hörde ju onekligen från Powell i helgen. Varför vill man inte höra från chefen för den amerikanska centralbanken på helgen? Ja, alltså generellt sett historiskt, när man hör av sig på helgen så är det ju kris. Då är det någonting som måste fattas beslut om innan marknaden... inte när du hör av dig på helgen, när de hör av sig. När centralbanken gör det, då vet man att det här måste lösas innan marknaden öppnar. Precis. För annars så står vi inför något fullbordat faktum som vi får städa upp. Ja. Senaste hände var på det här sättet mars 2020, pandemi. Innan dess var det en helg under krisen 2008. Och sen nu då den här helgen, och då lät det så här. No one, certainly not the chair of the Federal Reserve, is above the law. But this unprecedented action should be seen in the broader context of the administration's threats and ongoing pressure. Så vad är det för hot han syftar på här? Ja, men det är klart att han säger ju ganska explicit att Fed är under attack. Att man utsätts för politisk press. This is not a drill. Exakt. Säger han inte, man hade kunnat säga det. Så att på sätt och vis kan man säga att i det här skedet så är det nästan mindre överraskande att justitiedepartementet utreder Powell. För det, vi har ju ändå vant oss vid att det kommer ganska udda saker från Trump-administrationen eller liksom dess myndigheter. Det är ju nästan mer överraskande att Fed inte duckar, inte pekar på att vi sköter penningpolitiken, allt annat är liksom någon annans jobb, utan faktiskt slår tillbaka. Det är ju det gör ju att hela tonläget höjs. Och han ger då sin förklaring här. The threat of criminal charges is a consequence of the Federal Reserve setting interest rates based on our best assessment of what will serve the public. Ja, det är helt i enlighet med vad jag sa i min inledning. Ja, precis. Men så att det är helt klart så att det är Powells tolkning. Sen kommer det ju vara liksom en strid här kring narrativet naturligtvis. Men onekligen så får man ju tänka sig att det här sker ju inte utan Trumps i alla fall tysta medgivande. Han styr den här administrationen och även myndigheter ganska hårt. Så att det är klart att det inte är en slump att det sker. Och det sker ju ett intressant läge. Powell ska ju avgå, eller rättare sagt hans mandatperiod som ordförande tar slut i mitten på maj. Så man kan ju fundera på varför har man behov av att attackera honom här och nu. Ja, han har ju då fortfarande en roll i Fed i FOMC efter det som tar slut. Det är den här kommittén som alla hänvisar till just nu. Ja, i kommittén där man ju har rösträtt.
Så att man påverkar ju fortfarande penningpolitiken och han väger ju tungt också i termer av att kunna påverka personer där. Så att får man bort honom helt och hållet från det så skulle det kunna möjliggöra att man tillsätter någon som man väljer själv då, som Trump väljer. Men grejen är att han skulle nog, eller det tror jag var förväntat, att när han väl avgår som ordförande så kommer han också lämna rollen i kommittén. Fast tror du det fortfarande efter söndagens uttalande rakt in i kameran? Nej, det är väl Om det är någonting som kan få honom att stanna kvar så är det väl den här typen av attack. Han har ju egentligen alltid framstått som en väldigt liksom, god tjänsteman helt enkelt. I folkets tjänst. Tjänare vill ju Trump gärna se honom som. Ja, exakt. Så det var fel ordval. Men så det är möjligt att det här triggar honom att stanna kvar den mandatperioden ut då, som är till början på 2028. Vilket ju innebär då att man kan ju möjligtvis det man försökt åstadkomma här slå tillbaka även i det avseendet. Sen är ju frågan hur kommer det här påverka de som är lojala med Trump. Vi har sett några, tycker jag nästan man får säga, perifera republikaner ta avstånd från det här eller i alla fall säga att, liksom, att opponera sig mot den här typen av politik då. Jag vet inte, är de helt perifera? Alltså, den republikanska senatorn Tom Tillis lovade att blockera alla Trumps nomineringar till Fed-chef i senatens bankkommitté tills den här juridiska situationen som Powell då har kastats in i är löst. Och det verkar väl ändå spela viss roll. Ja, så att perifer var ju kanske fel lite taskigt ordval igen. Ja. Men han är inte uppe till omval till hösten. Nej. Han ska pensionera sig. Så jag menar att han har liksom inte riktigt... Alltså det man vill veta är de som är beroende av Trumps gillande. Vågar de ta ställning mot Trump då, eller snarare för Powell? För det här är inte ett ställningstagande. Då säger han att han ska blockera alla Fed-chefer som Trump kan tänka sig nominera. Det är ju ändå en principiell betydelsefull markering att så här håller man inte på med en centralbank i världens största ekonomi och som innehavare av reservvalutan i världen och med så här stora underskott. Och så vi Nej, alltså jag bara säger att det är liksom inte... Än så länge så vi har några republikaner men en som ska pensionera sig, en annan som inte blir omvald för 2030 tror jag. Kramer vill jag minnas att han heter. Så att det är ju liksom inga än så länge som behöver Trumps stöd i mellanårsvalen. Det var en då. som hette Kennedy som jag fick slå upp att han inte var släkt med Kennedy. De Kennedysar som man tänker på. Det finns republikanska Kennedysar också, lärde jag mig. Jag vill inte veta så här mycket om amerikansk politik. Jag håller på med ekonomi, men tyvärr, man måste... Nej, men så att onekligen är det här en situation som tar mycket syre naturligtvis. Vi kommer säkert in på marknaden. Ja, för jag vill komma in på marknaden. För varför frikar marknaden inte ut mer än vad den har gjort den här veckan? Det här, vi har konstaterat att man hör från en centralbank på det här sättet en helg bara när det är väldigt stor kris. Uppenbarligen bedömer den amerikanska centralbanken att det här är en väldigt stor kris. Förtroendet för USAs ekonomi borde stå på spel. Man borde få en reaktion av sälj USA som är något som vi har pratat om tidigare. Vi har sett att dollarn har gått ner. Det var en rörelse neråt på börsen men amerikanska långräntor har inte dragit iväg på det sätt som man kunde förvänta sig. Varför inte det? Jag tror det är flera faktorer. Till att börja med så har ju egentligen ingenting, jag skulle inte säga att varken dollarn eller börsen har påverkats på ett sätt som man kan säga är signifikant påverkat av detta. Nej, det var lite grann snabbt. Ja, det var ju ytterst marginellt. Ja. Guldpriset har stigit. Ja. Och det har det ju gjort tidigare också. Så att det kan ha med det här att göra, men det är inte självklart det heller. Och varför inte då? Ja, men då är vi tillbaka till det här. Att det här är någonting som marknaden typiskt är dålig på att prissätta. Alltså vi har den här svansrisken. Alltså svansrisk betyder ju då att det är någonting som fortfarande får anses vara osannolikt. Sannolikheten har ökat men den är fortfarande låg, nämligen att Fed ska förlora sitt oberoende och att i praktiken kommer Vita huset sätta räntan. Alltså lite bananrepublikigt sådär. Jag nämnde ett par länder som har ägnat sig åt sånt i inledningen. Och den risken är ju inte noll. Den har ökat med den här administrationen, men den är fortfarande inte överhängande. Det är ju marknadsbedömning. Och då är det väldigt svårt att säga hur många punkter på en långränta ska det ge. Jag tror att marknaden säger 0 tills vidare.
För att det är inte heller någonting som är lätt att liksom modellera. Men på valutasidan då? Ja, men då är det liksom andra saker som styr dollarns värde. Till exempel då hur man ser på den faktiska förda Fed-politiken, och den har inte ändrats. Bilden av den alltså har inte ändrats efter det här, utan man tror fortfarande på ungefär 2 räntesänkningar ytterligare från Fed här under den här cykeln, alltså 2 räntesänkningar i år. Det är fortfarande det här att inflödet i amerikanska aktier liksom fortsätter, i alla fall attraktionen vid amerikanska aktier är fortsatt relativt hög. Det kan ju bli viktigt för dollarn framöver. Men just den här typen av liksom, det är inte once in a lifetime, utan det är liksom en gång per århundrade kanske vi pratar om, att man ska liksom helt och hållet lägga om en myndighetsstatus, och kanske en av de viktigaste myndigheterna. Det är liksom, man har ingen historik att gå på som är liksom lätt att... Ekonomen Barry Eichengreen påpekade häromdagen i Financial Times att ingen stormakt har haft en reservvaluta i världen utan att också ha haft ett stabilt juridiskt system och stabila institutioner. Det gäller oavsett om reservvalutan har varit brittisk eller holländsk, eller då syftar han förstås på amerikansk, att när institutionerna och förtroendet för institutionerna börjar krackelera på det här sättet, då kommer någonting också att hända med dollarns status som reservvaluta, och det kanske sker långsamt, men det kommer ändå ske. Och det är ju en jättestor sak om han har rätt. Ja, men där är väl juryn lite ute fortfarande. Alltså finns förtroendet kvar för amerikanska institutioner? Och vi har ju Högsta domstolen som ju pratade om att de i fredag skulle möjligtvis komma ut med då ett beslut angående Trumps ömsesidiga tullar. Det har de fortfarande inte gjort, men det kommer ju säkerligen inom kort. Och det blir ju ett mått på trovärdigheten för institutioner, för skulle de döma i favör för Trump så kommer ju kanske Högsta domstolens anseende minska. Men sannolikheten verkar vara högre för att de dömer faktiskt emot, och då står ju i alla fall delar av systemet pall. Och än så länge så får man ju säga att marknadens bild av Fed är att de är oberoende och att den förväntan på räntan som finns är styrd av fundamenta snarare än politik. Just det. För då kan man ju ifrågasätta vad det är som marknaden har prissatt den här veckan. För det är en tolkning att säga, ja men det blev inte sälj i USA. Dollarn gick ner lite, men det har den gjort ett tag. Det betyder att det spelar ingen roll vad Trump gör mot Powell eller mot de amerikanska institutionerna. Marknaderna är helt frikopplade från det andra. Det är en tolkning. Den andra tolkningen är att vad marknaden har prisat den här veckan är sin tro på att trots att Trump gör det här mot institutionerna så kommer de att stå pall. Och att den här... Det här som man då har kommit fram till på marknaden de senaste dagarna, att man ändå fortsättningsvis tror på USA, kanske lika mycket är en prissättning av faktum att Powell faktiskt slog tillbaka för första gången i söndags. Ja, men det är ju ett trycktest lite grann ju på amerikanska systemet. Och står det pall en president som Trump som ju utmanar systemet får man säga, så är det ett gott betyg för institutionerna. Och det var ju direkt på måndagen kom ett uttalande från alla tidigare amerikanska centralbankschefer som fortfarande är vid livet till stöd för Powell. Under tisdagen kom internationella centralbankschefer ut i samma anda, och Powell själv, men det tror jag vi måste trycka på, han har ju tagit väldigt mycket skit de senaste åren och han har inte slagit tillbaka eller kastat någon skit tillbaka förrän nu i helgen. Ja visst. Nej, men det var väl droppen då antar jag. Men så att, och sen kommer ju stödet då från förväntat håll kan man säga, och det är ju naturligt att det gör det, för centralbanker brukar ju så att säga skydda varandra menar jag inte, men snarare liksom när det verkar behövas ge varandra stöd och påpeka vikten av en oberoende centralbank. Men så att det är ju onekligen historia som skrivs i realtid. Det är bara fortfarande liksom konsekvenserna, de är ju svåra att men i vilket läge måste man säga det är Donald Trump som sätter räntan i USA? När kommer vi dit? Vad behöver hända? Jag vill ha någonting som jag kan kolla dig mot om några månader. Vi gick ju igenom i något avsnitt, vi kanske kan länka till det, där vi liksom
förklarade strukturen på FOMC. Alltså liksom, vi har den här Board of Governors och så har vi de regionala ledamöterna. Det är ju så att du hinner i princip inte under en mandatperiod, alltså som president, liksom snurra hela det här. Alltså få till ditt folk. Och det är därför man kan säga då, om man ska liksom försöka förstå det här, vad är det Vita huset försöker göra? Ja, de attackerar Lisa Cook då, som anklagas för oegentligheter när det gäller bolån, tror jag. Och det är ju hon är ju kvar, men hon utreds. Ju fler man kan plocka bort, desto fler kan man sätta dit. Så låter man mandatperioderna ta slut så hinner man inte sätta dit folk. Så att då måste ju det måste ju ske på flera fronter. Det är ju många fler som måste plockas bort för att man ska få att säga, majoritet av lojala, om vi ska kalla det. Så att man liksom har stadig majoritet i både Board of Governors. Men är inte bara det här ett problem som du beskriver nu? Absolut. Ett problem för om du har lånat ut pengar till USA och vi har hamnat i om du är i obligationsmarknaden, du har lånat ut pengar till USA och vi är plötsligt i ett läge där du och jag och alla andra plötsligt pratar om den amerikanska centralbanken som om det vore den amerikanska högsta domstolen i bemärkelsen att liksom, vem har tillsatt vem och vilket parti hör de till. Det där är ju i sig bara en stor sak. Jo, vi pratar ju om det här nästan varje vecka, så att jag försöker inte alls tona ner dramatiken i det här. Nej. Jag bara försöker få ner mitt blodtryck lite. Ja, men alltså förklara också varför det är svårt för finansiella marknader att liksom rusa på det här. När det liksom inte är någonting konkret som har hänt än så länge. Och sen får man ju komma ihåg att... Och då är min fråga igen, vad behöver hända? Sen får man kolla att det finns ju ett antal som redan nu i Fed, inklusive Powell faktiskt, som ju är utvalda av Trump själv under första mandatperioden. Och egentligen är det ju bara Stephen Miron som ju nu sitter där som beter sig lite mer som Trump vill. Ingen av hans gamla utvalda bedriver den penningpolitik han vill. De är kanske lite duvaktigare, inte Powell men vissa andra på marginalen, men de är fortfarande väl inom det förväntade av en centralbankare. Det är fundamenta, det är data som gäller. Och vad vill jag säga med det? Jo, att när du väl sitter där, man kan ju säga att folk är liksom Trumps lojalister är väldigt lojala. Jo, men de har också en typ av självbevarelsedrift där de ju inte tänker spela hur mycket narr som helst. Och när de väl är i FOMC så tror jag inte man fattar liksom hur galna beslut som helst. Så att det finns någonting där med eftermälestanken att liksom, de kommer inte gå rakt emot data utan de kan tilta möjligtvis lite grann. Men det bygger först och främst på att man har tillsatt tillräckligt många för att ha den typen av majoritet i FOMC. Och jag tror att marknaden har svårt att se att det sker i närtid, att hinna påverka penningpolitiken under Trumps mandatperiod. Så att marknadsreaktionen är inte ett tecken på att vad Trump gör inte spelar någon roll, utan ett tecken på att man tror antagligen korrekt att han inte kommer lyckas med det här. Ja, men vi har ju pratat om den här jämförelsen med Brexit tidigare, att det var ju stökigt när Brexit-resultatet kom, alltså själva resultatet av folkomröstningen på finansiella marknader, men sen lugnar ner sig snabbt och man liksom bortsåg egentligen från att Storbritannien hade valt en annan ekonomisk väg, eller politisk väg men också ekonomisk. Och konsekvenserna syns ju, och det är väl inte alla helt eniga om, men det finns ändå någon typ av konsensus att det har kostat Storbritannien i termer av BNP. 8-10%. Ja, så att det är ju liksom substantiella kostnader, men väldigt svåra att prissätta dagen efter folkomröstningen. Utan det får liksom sippra in. Och det är väl lite det här nu. Man kan ju säga att konsekvenserna av den här typen av aggressiv utmaning av institutioner kan ju bli väldigt stora på lång sikt. Men eftersom det är så stor osäkerhet och tajmingen inte minst är väldigt osäker, så är det svårt att baka in i några modeller. Men det är ju två olika hypoteser. Den ena är att det här är en bedömning av att men systemet kommer hålla. Och den andra hypotesen är det kanske inte kommer hålla, men vi kan inte prissätta det, så alltså skiter vi i det. Ja, vilken av de här två är det? Ja, men jag ska säga, oavsett vilken det är så kommer du inte prissätta det. Jag tror generellt att de flesta tror att systemet håller. Och att Powell slog tillbaka på det här sättet tror jag spelade roll. Nu går vi vidare. Har du någonsin blivit ihop igen med ett ex, Claes? Ja, det kanske finns några
ungdomssynder. Några ungdomssynder, ja, i pluralis också. Spännande. Ja. Har du någon lista eller? Ja, en lista, precis. Richard Burton och Elizabeth Taylor har väl rekord på området. Gifte och skilde sig 2 gånger, blev väl ihop och gjorde slut fler gånger än så. Men det här är ett tema även i världsekonomin den här veckan. Storbritannien och EU som bekant gjorde slut 2016 och skilde sig officiellt 2020 har nu påbörjat förhandlingar om en närmare relation. Vad tror vi om det, Claes? Jag vet inte vilken metafor man ska använda då, om man ska till förhållande i världen, men liksom är det en vänskaplig relation kanske snarare än att man ska flytta in hos varandra igen. Ja, precis. Det är väl lite oklart. Nej, men det kommer presenteras lagstiftning i parlamentet de närmaste veckorna som handlar om EU-lag och hur det ska appliceras. Det handlar om standard för mat och djurhållning och andra saker och ting som spelar roll för handeln. Så det är ju av ekonomiska skäl. Men man skulle kunna tänka sig också säkerhetspolitiska skäl som Storbritannien då. Världen är ju något annorlunda idag. Det var ju tidigare det här valet som Storbritannien alltid stod för, eller länge stod för, om man skulle vända sig mer mot Europa eller mer mot USA. Brexit-folkomröstningen var ett steg mot USA, men dagens USA är ju lite annorlunda än vad USA var då. Kriget i Ukraina spelar förstås roll och hela den säkerhetspolitiska situationen, men också det att det har ju kostat Storbritannien ekonomiskt och nu det finns ju till och med de som vill att Storbritannien ska gå in i tullunionen, alltså den delen av samarbetet igen, även om premiärministern där säger nej. Men det är ju lite roligt ändå det här. Ja, får man vara lite skadeglad? Ja, eller bara så här, inte skadeglad. Du bor ju där, jag vet inte hur skadeglad du kan vara. Skadeglad är väl fel ord, men det är väl mer så här... Men man gör slut så himla dramatiskt och sen kommer man tillbaka några år senare och så här, men det var inte bättre där ute. Det var inte bättre där ute. Nej. Det är lite fint. Däremot finanssektorn där visserligen delar av dem, det var väl om man ska hårddra det, så hedgefonderna ville ut ur EU om man ska titta på Londons finanssektor och bankerna ville stanna kvar. Vilket har att göra med EU-lagstiftningen på olika områden. Men nu har finanssektorn sagt att även om de kanske var missnöjda med att behöva gå ur, så de vill inte liksom ha nya regler igen, så de vill hålla sig utanför den här diskussionen om närmare relation. Vad är opinionssiffrorna generellt? Görs det överhuvudtaget sådana mätningar? Jo, man gör de mätningarna och sen så pratar man inte så mycket om resultatet. Men man är för att vara med i EU, ja. Men inte för att gå med, eller? Kolla på de sista mätningarna, men definitivt för att vara med i EU. Ja, just det. Ja. Men det skulle vara ganska stor omställning att gå med igen. Ja, det är mäckigt. Dålig förhandlingssist. Väldigt dålig förhandlingssist. Och apropå förhandlingar så EU nu, det rapporterade Financial Times, de kräver även en Farage-klausul enligt dokument som Financial Times hade sett i den här processen, att vi kan tänka oss att närma oss er igen, kära britter, men om Nigel Farage, högerpopulisten, vinner valet och avbryter den här förhandlingen, så ska Storbritannien behöva betala böter till EU. Så att jag ger dig en chans till, men om du börjar bete dig igen, då jäklar vill jag ha kompensation. Ja. Det är lite äktenskapsförord eller något slag. Äktenskapsförord av något slag. Så generella tips, Claes, angående det här att bli ihop med ett ex som du har erfarenhet på området. Don't try this at home. Don't try this at home. Ja, det rör sig även i Japan, Claes Molén. Nyval. Ja, men precis. Hör man ordet nyval så tänker man ju så här på Frankrike och att det är politisk kris. Det här är ju istället lite mer brittiskt då. Snap election. Ja, exakt. Hur översätter man det? Men där har man ju den här möjligheten att liksom, likt i Storbritannien liksom bestämma när valet ska äga rum. Ja. Och nu passar man på för att nya premiärministern är ju populär. Och har ju en situation i parlamentet som är inte det som det liberala partiet är vana vid. De kan inte styra och ställa som de vill, och det kanske de kan efter ett nyval. Så att det är ju ett sätt att få mer inflytande. Inte liksom att man behöver göra det för att man befinner sig egentligen i en besvärlig
den är ju lite småbesvärlig just nu, men det är ju inte för att man är under press på det sättet, utan tvärtom. Ja, det där är väldigt brittiskt, att man är väldigt taktisk när man kallar till de här valen och just när man då är stark i opinionen och gärna snabbt vill få det översatt till även då parlamentariskt stöd. Väntas då alltså val i februari någon gång, eller hur? Marknadspåverkan på det här? Ja, men det är ju tydligt, alltså marknaden handlar väldigt mycket på det här, och det är ju för att premiärminister Tai Kaichu, Yes. jag vet inte hur betoningen ligger där, men något sånt. Ja. 5 poäng till Hufflepuff. Är ju väldigt mycket för en expansiv finanspolitik, eller i alla fall mer expansiv än som var varit fallet tidigare. Japan har ju tidigare tänkt att de ska liksom gå mot en balanserad budget. De har som bekant en statsskuld som är ju superhög, över 200% av BNP. De har andra sidan haft den länge. De har haft den länge och den har ju någonstans stabiliserats, men nu har ju räntorna stigit på ett sätt så den nivån utmanas. Och det verkar inte hon bry sig så mycket om, utan hon vill köra på ändå. Och det handlar ju marknaden på. Så räntor stiger, yenen försvagas, den är ju supersvag. Vi pratar inte så ofta yen, men alltså tittar man på yen mot kronor så har den inte varit så svag sedan 2008. Så att det är billigt i Japan just nu, kan man säga, för som svensk. Det är man inte riktigt van vid när man åker utomlands. Och till Japan. Ja, precis. Så den här resan kan vi rekommendera. Ja. Nej, men det är intressant på många sätt. Och sen kan man ju då fundera på, inte det här liksom ett hot mot finansiella stabiliteten? Men då är man ju där att Japan har ju inte lånat i samma utsträckning som USA utomlands. De har ju överskott i sin utrikeshandel och de har liksom inte det inflödet därmed i sin statsobligationsmarknad. Så det här är ju mer av en intern japansk affär. Men det är klart att det är ju en, får man säga, ohållbar situation, för att det du vill göra när du är ett land som är högt skuldsatt är ju växa dig ur skulden. Och då har vi den här besvärliga situationen med krympande befolkning som gör att man ju snarare krymper än växer. Så att det är... Det är potentiellt dramatiskt, kan man säga. Potentiellt dramatiskt. Samtidigt håller väl det som vi pratade om för några avsnitt sedan, där jag tror vi gjorde en lista på att what happens in Japan stays in Japan, rent världsekonomiskt. Att de kan ha väldigt dramatiska saker som pågår där utan att det får särskilt stora spridningseffekter, och att det är någonting som gör den japanska ekonomin lite speciell. Det håller fortfarande. Det tror jag man får säga. Och det är också så att även om marknadsräntorna har stigit mycket, det är ju så med alla statsskulder att de är ju inte finansierade liksom med rörlig ränta, utan man har ju en bunden ränta, så att säga. Och det betyder ju att man påverkas inte omedelbart av en högre marknadsränta, utan det tar ju tid innan den arbetar sig in i, så att säga, budgetposten räntebetalningar. Så att man får ju liksom, man har ju en liten tid här att liksom försöka trolla bort problemet då. Ja. Bli ihop med ditt ex och åk på försoningsresa till Japan. Det är billigt om man kommer dit med svenska kronor. Konkreta tips från Claes Molén den här veckan om man då inte vill tänka på allt som pågår i USA. Men det ska vi göra igen nu en liten stund, för nu är det dags för veckans lista. Med anledning av Trumps attacker på Jerome Powell, ja, man skulle rent av kunna säga till stöd för Jerome Powell och andra som kan saker här i världen och mest bara vill kunna göra sitt jobb utan att liksom få sparken av saker och ting som inte har med det att göra. Veckans lista. 3 andra som sabbat festen genom att kunna saker. Spännande. Plats nummer 3, Sharon Watkins. Hon var vice vd på Enron. Året är 2001 och detta är ett av de coolaste bolagen i USA. Det är innovation, det är energi, det är derivat, va? Sharon Watkins kunde dock detta med bokföring. Titta lite på det där, skrev ett internt brev till vdn om att vinsterna verkade bygga på redovisningstryck och dolda skulder. Tystades ner och ignorerades, vilket var det sättet som man tydligen bekämpade folk i den här organisationen. Och Enron kollapsade samma år. Jobbigt med folk som kan se skillnad på pengar och PowerPoints. Jaha. Ja. Plats nummer 2, veckans lista med anledning av Trumps attacker på Jerome Powell. 3 andra som sabbat festen genom att kunna saker.
Brooksley Born, det här är en av mina favorithistorier. Året är 1998. Hon är chef på amerikanska Commodity Futures Trading Commission och börjar varna för så kallade OTC-derivat, alltså over-the-counter-derivat. Privata finanskontrakt som handlas direkt mellan stora banker och andra institutioner utanför börser, utan insyn. Och vid den här tiden, vad jag förstår, ofta utan krav på säkerheter. Hon börjar varna för att det här är ett potentiellt problem, kanske inte i sig, men mest för vi har ingen insyn. Det här kan bli allvarligt. Hon motarbetas hårt av dåvarande Fed-chefen Alan Greenspan och av Larry Summers som var vice finansminister. Och han anklagade henne för att vilja, citat, skapa den värsta finanskrisen sedan andra världskriget. De talade i telefon, han sa att han hade 13 bankchefer på sitt rum och att de alla sa detta. Hon skulle orsaka finanskrisen genom att försöka reglera. Larry Summers var kanske distraherad av att mejla med Jeffrey Epstein, vad vet jag. Men det var i alla fall... Har du den listan också? Den listan har jag förstås också. Jag har alla listor. När jag publicerar dem är en annan sak. Brooksley Born blev i alla fall den som fick det sista skrattet i den frågan. Finanskrisen 2008 orsakades inte väl av de här derivaten, men den spreds ju på sätt som blev svårare att hantera på grund av den. Hon var en annan person som platsar på den här listan. Hon kunde saker och sabbade festen på grund av det. Hon sabbade inte festen, men okej. Ja, hon anklagades av Larry Summers för att... Sänkte stämningen på festen. Hon fick sluta på jobbet också. Hon fick gå från festen. För festen körde ju på. Festen körde på ett tag, tills den inte gjorde det igen. Ja. Vill du veta vem som vinner? Plats nummer 1. 3 andra som sabbat festen genom att kunna saker. Tom Scholar är ett namn som du har glömt. Alla andra har glömt det också. Högsta tjänsteman på brittiska finansdepartementet får sparken av premiärminister Liz Truss den 8 september 2022. 2 veckor senare lägger Liz Truss sin berömda minibudget. 3 dagar efter det har den brittiska statsobligationsmarknaden kollapsat och väl 40 dagar efter det så avgår Liz Truss som är mindre än det. Ja. Inte alls långt efter det avgår Liz Truss som premiärminister och någonstans mitt i allt det där dog den brittiska drottningen. Chockad av räntenivån? Inte, så var det nog inte. Men ändå, det var jag minns från den där perioden att jag liksom var tvungen att bevaka alla de där sakerna samtidigt. Men fick han tillbaka jobbet eller? Tom Scholar, låt mig först motivera, nej det fick han inte. Han gör annat nu. Jag försökte så här, LinkedIn stalka honom, men jag tror att han sitter i styrelsen för en bank och han gör lite andra saker. Tom Scholar, varför platsar han på den här listan? Ja, men för att han var högsta tjänsteman på brittiska finansdepartementet. Han fick sparken explicit för att premiärministern tyckte att han stod i vägen för hennes reformagenda som skulle skapa jätterolig tillväxt i Storbritannien med stora skattesänkningar. Han hade 30 års erfarenhet. Han var liksom det institutionella minnet där av allt från finanskris till hur statsobligationsmarknaden fungerar och sånt där. Han fick explicit sparken för att han stod i vägen. Ortodoxi på finansdepartementet stod han för. Ja, han kunde saker, fick sparken på grund av det och sen så händer då det som fortfarande kostar britterna i termer av högre räntebetalningar. Och det här tycker jag är värt att tänka på i dessa dagar av attacker mot Jerome Powell. Håller du inte med? Men din lista är egentligen folk som har fått sparken för att de kunde saker. Ja. Och jag menar ju, eller det är väl inte kontroversiellt. Trump ger sig... Så kan ingenting om du vill hålla jobbet i din rekommendation. En alldeles pragmatisk tolkning. Nej, tvärtom hade jag tänkt. Alltså Jerome Powell vill bara göra sitt jobb. Han får inte det för Trump. Den här listan pekar på att det blir väldigt dåligt när man inte lyssnar på folk som utifrån att de kan saker säger någonting som är obekvämt. Och Powell säger inte ens något obekvämt. Han bara existerar. Och Tom Scholar-exemplet tycker jag är särskilt viktigt för att det spelade ju roll och det är svårt att bevisa. Det är klart att det var Liz Truss minibudget som
som var den gnista som gjorde att man fick det här Truss-ögonblicket och brittiska statsobligationsmarknaden kollapsade på det där sättet. Men han var ju den som hade kunnat bromsa. Och att bromsen var borta, att det institutionella minnet var borta, att marknaden visste att det institutionella minnet var borta var det som också bidrog till att man inte hade förtroende. Alltså det var inte så mycket vad Truss gjorde, utan det var att man inte trodde att hon skulle kunna hantera det hela, eller hur? Och när man då gör sig av med folk eller ger sig på dem på det sätt som Trump gör med Powell, då urholkar man det här svårmätbara förtroendet. Och det bidrar till, ett Truss-ögonblick dyker inte bara upp på grund av en budget. Nej. Det är min poäng. Enig. Underbart. Ja, mycket som händer alltså där med institutionerna i USA, även om marknaden har varit lugnare gällande detta än till och med du, Claes. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Man kan även lyssna på vår systerpodd Börssurr som kommer på fredagar. Man ska definitivt också prenumerera på Världsekonomin på Spotify om man lyssnar där eller någon annan poddplattform, så att man säkert får våra avsnitt när de kommer ut på torsdagsmorgnar. Och vi får väl se vad som har hänt tills nästa vecka och om de där berömda institutionerna som håller uppe förtroendet för amerikansk ekonomi och därmed finanssystemet i hela världen håller de närmaste dagarna. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.